Lördagen den 8 januari år 2000 ordnades en millenniefest vid Bosunds skola. Efter hälsningstalet som hölls av Allan Nynäs framförde sånggruppen Amani ett par sånger av Björn Afzelius och Mikael Wiehe. Som konferensier fungerade Sonja Rantamäki. Vår kyrkoherde Boris Salo kommer nu att tala. Och om jag har förstått saken rätt så har Boris haft någon tid att passa här före festen. Och så är det en tid som ska passa efter festen ikväll också. Så vi är mycket glada Boris för att du tog dig tid att komma hit också. Men det är egentligen en stor fördel att få samlas som vi nu gör. Och få tänka tillbaka lite. Och få se vårt eget liv och vårt samhälle i ett lite större och längre perspektiv. Och vi har samlats här för att se framåt. Och det är några utmaningar som jag upplever att vi står inför som jag vill lyfta fram här nu. Som ganska långt kommer att påverka, tror jag, hur framtiden ser ut. Och vad man skriver sen när man firar jubileum efter ett sekel och om världen står också efter 1000 år. Fyra sådana här utmaningar vill jag lyfta fram. Jag tror att det för det första är kallade att skapa en värdig kultur framom en tillväxtkultur. Den viktigaste frågan i livet är vem var han? Vem är han? Jesus Kristus. Som vi räknar vår tideräkning utifrån. Mer än någon annan så utmanar han oss till att skapa en sann värdekultur. En sann långsamhetens kultur. En djup och rotad kultur. Han satte och sätta människan framför ideologier. Om det sen är ekonomiskt, politiskt eller religiös sådant. Han gav värde åt prostituerade, åt de sjuka, åt barnen. Han visade på en härlig balans mellan långsamhet och effektivitet. Ofta berättas det att han drog sig undan för att finna livsinriktningen och var redo sen att möta dagens utmaningar. Han visade på en djup dimension i hela sin person i allt det han gjorde. I sin försoningsstöd och uppståndelse ger han ett klart svar på de alltid brännande livsfrågorna. Som har att göra med skuld, dödsångest och dödsfrukta. Varje gång vi nu daterar ett brev eller uttalar årtalet 2000 så påminns vi egentligen om honom. Om honom som säger att han är begynnelsen och änden, alfa och omega, A och O. Inte bara år 2000. Och därför, kära festpublik, låt oss frimodigt gå framåt. Inte göra som strutsen som gömmer huvudet i sanden, utan våga se utmaningarna som vi har i vårt eget liv och i vårt samhälle
men frimodigt gå framåt. Anno Domini, 2000, Herrens år 2000, önskar er alla, hela vår kommun och vårt samhälle, en välsignad fortsättning på det nya vi har börjat till er alla. De gångna årtiondena under förra seklet presenterades av personer födda under de aktuella decennierna, förutom 1900 och 1910, som presenterades av Carola Löf. Brandmanskapet i en eldsvåda i Larsmo. Och det var tydligen ovanligt det. Och en lärare, och det var en lärare i Bosund, så utbetalades 1914 i löneförmåner. Nu får vi jämföra med dagens förmåner. 1 hektar uppodlad jord, 2000 kilogram hö, bete för en ko, hälften av elevernas inskrivningsavgifter, bostad med 3 rum och kök, jämte nödig brännved och lyse och uthus, och jämte rättighet att fiska i Eumobys fiskevatten. Det var lärarens lön på den tiden. Det fanns ingen utbildad stab på kommunkansliet på 1920-talet. Men i slutet av årtiondet kom kommunfäderna på att det borde finnas en skrivmaskin på kansliet. Och så blev det. Det har framkommit att den skrivmaskinen hade goda dagar. Protokollen skrev för hand fram till 1958. Och så vid samma möte den 13 juli så behandlades inköp av en räknemaskin. Det tog till riktigt ordentligt. Och den skulle vara gemensamt för mejeriet och kommunen. Mejeriet fanns ju då vid Fagernäs där nu det grönsakslagret finns. Men fullmäktige tyckte av allt döma det var en så pass stor fråga så den bordlades. Och mejeriet bör inkomma med en offert hette det. Den 17 augusti så hade offerten inkommit och man beslöt att inte inköpa någon räknemaskin på grund av penningbrist. Det ansågs väl att man mycket väl kunde räkna för hand den lilla kassa som fanns och hade man köpt maskinen så hade den varit ännu mindre. Den 29.10.46 då beslöt man att till landsmän i Amerika och Kanada sända en julhälsning från Larsmo kommun genom en annons i Jakobstads tidning och Vasabladet. Det kan man ju tänka över. Som ni vet så det är många som hade släktingar i Amerika och som sände paket till hemlandet. Och det här paketen var egentligen mycket efterlängtade för det var brist på de flesta varor i Finland. De kunde innehålla risgryn, torkade frukter, tyger, kläder och framförallt kaffeburkar av metall. Med en sån där skruvnyckel med som man skulle vrida upp locket med. Och jag tror att det är många här som säkert minns det där pyset när man vred på nyckeln och så slapp luft in i burken. Och sen den här doften som spreds ut i rummet. Oenigheterna och diskussionerna om denna kommunala hälsogård var många. 1953 röstade man i 3 omgångar i fullmäktige. Först ifall en sådan ska byggas och med rösterna 12-3 vann förslaget. Sedan röstade man om det skulle vara 1 eller flera byggnader. Och med rösterna 11-4 beslöts att det ska vara 1 och samma byggnad. Med rösterna 9-7 blev platsen vald till Larsmo by. Mötet lär ha varit dramatiskt och en del av de närvarande fullmäktige röstade tydligen blankt. 4 reserverade sig och motiveringen de gav var en hel sida lång. Beslutet var orätt mot de som bodde i norra delen av kommunen ansåg det. Platsen för kommungården bestämdes till 150 meter norr om Holmvägskäll vid den så kallade Källön. Jag minns när jag själv fick vara med min pappa och titta på hur bygget fortlöpte.
Nere i tvättstugan gav Kalle Holmström hammaren i min hand och jag fick slå en spik i en vägg och fick beröm. Bygget skulle inte ha blivit av om inte jag hjälpt till, sa farbröderna. Och då var jag inte fyllda 3 år. Och så går vi vidare till den gamla härliga tiden på det ljuva 60-talet. Skolfrågorna var åter högaktuella under detta decennium. Alla nämnder och direktioner uppmanades att iaktta sparsamhet när budgetförslagen gjordes upp. Man ville spara för att få medel till skolbyggen. Visst låter det bekant än idag. Näs och Västerby skoldistrikt sammanslogs. År 1965 invigdes Rises skola. Nu startade också den första barnträdgården och den inledde sin verksamhet i en föreningsregi. Representanter för Larsson kommun överlämnade en skrivelse till vattenstyrelsens generaldirektör och Showmanbolagets högsta ledning i Helsingfors år 1979. Skrivelsen gäller det allvarliga läget i Larsson skärgård, vilket berodde på det bristfälligt renade avfallsvattnet från Showmans fabrik i Jakobstad. Huvudbiblioteket färdigställdes 1979. Förutom dessa block har många besluten på 70-talet gällt byggnadsplaner, vägar och vägbelysning samt el-, vatten- och avloppsförsörjning. Larsmo började planera för ett eget högstadium 18.4. 1985. Besluts ansöka om att få ett eget högstadiedistrikt från och med den 1.8.93. och att reservera tomt för högstadiebygget. Larsmo hembygdsförening upprätthåller ett museum. 1989 besluts om övertagande av Larsmo sportstuga 1989. Besluts att Larsmo när-tv får direkt sända fullmäktigens möten från 1989. Besluts också om mottaganden av flyktingar och avtal godkändes. De första flyktingar som anländer är vietnameser. Man beslöt att fira kommunens 125-årsjubileum med en hel vecka med olika aktiviteter. Man publicerade även en färsk publikation Larsmo, en känk från havet. Kommungården byggdes om och renoverades och blev inflyttningsklar 1995. Näskola tillbyggdes och Furuholmens daghem byggdes. Köpmanholmen planerades och bygget genomfördes trots ett visst motstånd i fullmäktige. Larsmo och Jörsjöns reglering godkändes i kommunen och ett regleringsbolag bildades tillsammans med andra kommuner. Efter många års arbete och domstolsbehandlingar blev regleringen ett faktum till sist. Och det var genomgången det. Tack ska ni ha. Det är väl Gun sen som blickar lite i framtiden. Värderade Larsmobor och värderade festpublik. Efter den här tillbakablicken ska jag säga några ord om Larsmo just nu och som det ser ut i de närmaste åren här framöver. Larsmo går stolt in i det nya millenniet. De målmedvetna strävanden under årtionden att utveckla Larsmo till ett bra samhälle att leva, bo och arbeta i har gett resultat. Befolkningsutvecklingen är positiv. Under 1990-talet har befolkningen i Larsmo ökat med 440 personer och uppgår i slutet av 1999 till cirka 4040 personer. De statistiker som presenterats kring årsskiftet visar att detta idag inte är någon självklarhet. Endast 2 kommuner i Österbotten, varav Larsmo är den ena, uppvisar befolkningsökning under fjolåret. Framtidsutsikterna ter sig ljusa. Det sista bokslutet på 1900-talet kommer att bli ett av de bästa kommunen presenterat på länge. Servicevolymen kommer att öka de närmaste åren inom alla sektorer. Satsningarna inom åldringsvården fortsätter. Mera resurser ges till skolorna.
nya dagvårdsplatser grundas och tack vare den positiva ekonomiska utvecklingen kan kommunen också göra satsningar på verksamheter som inte är lagstadgade men som höjer kvaliteten och som erbjuder ungdomar meningsfulla fritidsaktiviteter. Genom en fortsatt behärskad och målmedveten utbyggnad av servicen inom alla sektorer skapas förutsättningar för att Larsmo också i framtiden är en bra kommun att bo i. Låt oss tillsammans utveckla Larsmo till det nya millenniets bästa kommun. Sånggruppen Ellas uppträdande avslutades millenniefesten med ett sprakande fyrverkeri. Jag har fått vara med om en fin millenniefest och Carola och Anette, ni har hållit trådarna, ni två bland annat. Ja, det stämmer väl. Mest Anette skulle jag säga. Hur stor grupp har ni varit som har jobbat med det här? Vi har varit 6 i arbetsgruppen. När har ni börjat med hela arbetet? Då egentligen sen styrelsen väckte tanken att vi skulle ha en fest och det var kanske i november skulle jag tro. Slutet av november och sen fick vi ju pengar från fullmäktige. 15 december och det var egentligen då som jobbet började. Hade det varit svårt att få folk att komma med och i programmet? Nej, det hade nog inte varit. Det har varit så att det inte, att det inte tidsmässigt har passat. Men att ingen har ju som tackat nej. Och ingen har klagat över att det här millenniefesten föll sig nu? Nej, egentligen några har frågat varför nu. Men det här, jag har bara svarat varför inte. Det är ju 1000 år som vi har på oss. Och det var så mycket annat där i årsskiftet så vi tyckte att vi ville ha det lite senare så att folk hinner med. Det var ett snyggt fyrverkeri där ute. Vem var som ansvarig för det här fyrverkeriet ikväll? Det var Bosund frivilliga brandkår som tog på sig jobbet att det här tända för en gång skulle inte bara släcka. Mm. Och de hade också hand om parkeringen och dirigerande av bilar. Vet ni om det var något farligheter på gång någonstans? No, jag tror inte det, fast vinden var ju besvärlig så att det blåste hit mot publiken så det var ju lite besvärligt men att jag tror att det skedde utan missöden för det är ju försiktiga pojkar. Mm. Sen hade det också varit för föräldrar eller vad man ska säga ur alla 4 hem- och skolaföreningarna här i Larsmo så har varit engagerade i det här att grilla korv. Mm. Så att de har haft 4 grillar här ute som de har ansvarat för. Och jag vet att det var några som frågade vad kostar det? Och när de sa då att kommunen bjuder så blev de lite förvånade. Att, va? Kostar det ingenting? Ja, ja. Mm. Det här maten som bjöds på här ikväll, den var också ypperlig. Vem ansvarade för den då? Det var Matservice Mård som skötte om den. Ja, det kan jag också berätta. Det här var ju inte slut sen på det som kommer att hända i Larsmo. Det här är ju bara en del av allting. Mm. Skolorna och daghemmen ska få lite pengar och de får då själva bestämma hur de använder dem, om de har en fest eller ordnar någonting trevligt. Åldringsvården också. Mm. Så det här är början på det här firandet om man säger så. Firandet ska pågå hela året? Förhoppningsvis. Nej, under våren åtminstone. Är ni bägge engagerade ännu? Nej, egentligen inte, för vår del är väl nog slut nu. Att sen är det andra som tar vid. Mm.